heter Felix. Jag heter Bläckan. Och tillsammans med Danne som inte är här så är vi Salon Betong. Vi jobbar som tatuerare och driver tillsammans Salon Betong. Och hur vi hamnar här, det är väl egentligen ödet. Vi har alltid ritat och målat sedan vi var små. Och sen hittade vi tatueringsintresset ganska tidigt och förstod att det bildspråket funkade bra för oss. Att vi utvecklades inom det helt enkelt. Rollfördelningen mellan mig, Dan och Felix är i dagsläget egentligen glasklar kan man säga. Vi alla strävar mot våra egna målsättningar om man säger, men i samma båt. Det som är mest inspirerande för mig egentligen, det som är min drivkraft, är viljan att vilja bli bra på någonting, alltså att bli bättre hela tiden. Om man har liksom, som tatuerare så har man, det kan hända att det kommer så här liknande grejer hela tiden, att försöka lösa saker och ting på ett nytt sätt och hela tiden försöka göra det bättre och göra någonting nytt liksom varje dag. Viljan egentligen i att till perfektion, och perfektion finns ju inte liksom, så att att hela tiden kämpa mot att vara perfekt. Vi har ju precis öppnat upp nu på en tatueringssalong på Arlanda som är världens första tatueringsstudio på en flygplats. Och där har vi också en liten kaffebar där vi har vårt egna kaffe som heter Tro på kaffe. Där en del utav vinsten går till en organisation som heter Maskrosbarn. Som jobbar just för maskrosbarn. Det är barn som har folk eller som har föräldrar som har missbruksproblem eller psykiska problem och sådär. En framtidsplan är ju att utveckla den grejen och kanske starta upp fler sådana kaféer och utveckla samarbetet tillsammans med maskrosbarn och försöka ge tillbaka lite liksom. Förutom en superhjälte så kan jag säga att mig personligen så är Batman egentligen det första sammanhanget där marknadsföring och de gjorde den här, kommer ni ihåg den, apelsindrickan som var svart. Och jag kommer ihåg när man var liten och sprang i affären och liksom man kunde köpa Batman helt plötsligt. Det var inte bara det som fanns i butiken, det var inte bara matvaror utan nu fanns även Batman här. Så för mig Batman verkligen en av de tidiga inspirationskällorna till kanske lite vad det vi håller på med. Men Batman var en av de som följde med också upp i åldrarna så här, när man blev lite för tuff för att kanske så här, läsa Stålmannen så hängde Batman kunde ändå hänga med upp en bit i tonåren så där. Jag förknippar verkligen Batman med genuint hantverk i hur de förmedlar den här historien. Så att Batman, jag förknippar verkligen med genuint hantverk och grym konst överlag i hur man förmedlar en historia. Vi kommer lägga våran touch på Batman. Vi kommer försöka jobba med vårt formspråk och vårt bildtänk i hur vi hade velat att han skulle se ut ursprungligen. Få honom kanske att passa in i vårt centrum. Hur skulle han se ut här ute i Högdalen och hur skulle han jobba här? Och hur vi går tillväga. Vet inte vad jag ska säga faktiskt.